lite. Fixa det då. Ja, ja, men jag kan... Edvin, blir det bra? Surkålsvin? Nej, det gör jag aldrig mer. Det luktar för jävligt. Här borta. Glass? Kan den göra brännvin och glass? Titta nu här, Edvin. Jaså. Du måste högre upp, Larry. Din enda sitter för lågt. Ja, jag vet. Jag brås på min mamma. Åh, nu kommer han. Edvin, du får räkna till tre, då. Ja, men högt! Hurra! Grattis! Tre! Hurra! Tjoho! Hurra! Vad är det vi firar? Sture har ju fått en utmärkelse, Edvin. Läs på banderollen. Den har nog inte många fått den utmärkelsen än på gratulera. Sture, den här banderollen är från oss allihopa för visar hur mycket vi tycker om dig. Tack så mycket. Om vi verkligen skulle visa vad vi tycker om Sture så tycker jag att Edvin ska få följa med honom till Hawaii. Ja, det var roligt. När åker vi? Nillan, det ska bli fruktansvärt gott att slippa det ett tag. Säg inte det. Vi kanske ses på Hawaii. Jag kanske hittar en rik affärsman som bjuder dit mig. Säg till i förväg då, så jag kan fortsätta mot Sydpolen. Edvin, har det hänt något annat idag? Jaha, det var en gubbe som gick med rollator på vårt nybonade golv rätt mot konservburkspyramid. Och så halkade han och så välte ner burkar och fördärva sig. Nej, han bara frågade om han fick byta en liter mjölk mot ägg. Sen ramlade han då alltså? Nej, inte vad jag sa. Han betalade nog och gick sen. Jo, det gjorde han. Tack Edvin. Nej, tack. För att du lyser upp min dag med den ena självklarheten efter den andra. Ja, jag har fler sådana. Mjölk surnar i sola. Det var en man i Fordalkens livs huvudkontor här och frågade efter det. Om man har snus inne när nyser så flyger det ut. Edvin? Sa du att det var en man ifrån huvudkontoret och sökte mig? Jo. Men nu när man är på toppen, vet du, då ligger de på knä och krälar i fesalukta. Hawaii, mitt eget blå Hawaii. Blå Hawaii, mitt eget blå Hawaii. Vilken underbar dag! Ja, jag kanske ska presentera mig. Sture Bergholm, årets dolkenchef. Edgar Pettersson, årets värsta mardröm. Så, ja, ja. Ja, du är välkommen ändå. För du ska bara räcka över biljetterna till det soliga, varma och vackra Hawaii. Ja, jag ska dit med min bralli och bli lite knallig. Ja. Det blir väl första klass, hoppas jag. Nej, jag är här på oanmält revisionsbesök. Mycket roligt, tycker jag. Sätt igång bara. Jag har annat att göra. Vi som har hederliga arbeten har ofta annat att göra. Jag vill ha fönsterplats och icke-rökare. Vill du ha något? Ja, först och främst 132 olika burkar gourmetmat. Ja, men glupsk jävel. De flesta andra nöjer sig med kaffe och kanelbullar. Ja, jag har just jämfört dina försäljningslistor med dina inventeringslistor. Din situation är allt annat än lustig. Du har en differens. Du saknar gourmetmat för 15 000 kronor. När jag tänker efter så... ekonomiklass räcker. Ja, jag menar, det är ju bättre familjekänsla liksom. 15 000 kronor så här nära in på Hawaii-resan. Tråkigt, Bergholm. Tråkigt. Standby-biljett. Man vet ju inte riktigt när man kommer fram på det viset. Jag menar, man kanske får ligga i en gammal kvarglömd golfbag. Tänk att en försvunnen korvbit kan krossa en karriär. Oh, så trist. Jag kan åka som bagage. Det är längst jag kan sträcka mig. Slutade skolan efter 8:an. Skrivbordsmalla i det militära. Lanthandel nära konkurs. Ja, jag är i alla fall inte utbildad av Gestapo som vissa andra. Jag säger bara Rickard Törne.
Rickard vem? Törnell, din företrädare på det här jobbet. En dag upptäckte vi att det saknade siffror i bokföringen. Nu jobbar han på McDonalds med att skura golv. I clowndräkt. Stackare. Jag menar 15 000 på 6 månader är inte det kattskit egentligen. Hur mycket hade Törnell förlorat? 97. 97 000 ja. Det är pengar är du. 97 kronor. Återseende. På 2 veckor har vi alltså förlorat 3 lådor med överlagrad sortepremien. Vem fan är så dum som springer runt med 3 kilo dansk ost på sig? Vad sa du? Vem är så dum som springer runt med 3 kilo dansk ost på sig? En gång sprang jag maraton med 2 undertröjor och fiberpäls på mig. Vad har det med dansk ost att göra? Det luktar lika jävligt. Har du sprungit maraton? Jajamän. Ja, fast de sista 4 milen åkte jag ambulans. Vi måste komma till rätta med det här. Annars kommer vi ju förlora vårt pris som årets föreståndare. Vårt pris? Ja, vi vann det ju tillsammans allihop. Ja, får vi åka med till Hawaii då? Tänk dig, Nilan. 14 dagar ihop i solen. Nu ska vi se vad som saknas här. Hammarkrossad ekoxe i bananlikör. Kinesiska jättemyror i geléaktig sås med bismak av mört. Dagmaskalador. Halstrad galla från struma förgiftad åsna. Jag mår illa. Tacka dit nu här. Nu kom jag på någonting här. Du kanske kom på att man kunde mala ner det och försöka sälja det som går med mat. Jag köper folk det. Så köper de vad fan som helst. Nej, det var inte det. Det var någonting du sa. Ja, du kom på att du var för dum för att komma på något. Ni kanske tycker jag är lite dum. Men även en nackad höna kan hitta ett korn. Är du färdig, Edvin? Men vadå? Vidare saknas rökt skinka ifrån hynna. Svanka i det här! Då kör jag igen. Ja, du, Edvin. Ja. Om inte du är tyst, ja, så kommer jag mata det med gäst och sy igen käften med björntrå. Men den som nu stjäl den här gourmetmaten, äter han upp det eller säljer han det? Ja, äter han dem så är han antagligen död nu. Jag förstår inte, ni har inte sett något misstänkt. Nej. Alltså jag är beredd. Jag är faktiskt beredd att ge 500 kronor till den som får fast rätt man. För rätt man ger 1 000 kronor. Är du säker på att du kan montera ett larm? Har jag sagt att jag har jobbat i 15 år på ett företag som monterar larm? Nej. Det var tur, för då hade jag ljugit. Edvin, vad har du för erfarenheter då? Jag till exempel startade ju brandlarmet i skolan en gång. Men jag pratar om att installera. Ja, men det har jag ju redan gjort. Det kostar 3 000 och... 3 000? Ja. Det är ju en stöld bara det. Vad fan, tänk om någon skäler det. Det måste vara det absolut dyraste vi har i butiken. Just det. Så därför så köpte jag ett larm till larmet. För 3 000 till? Nej. 4 000. Ja, de sa att ett larmlarm är mer avancerat. Ja, men Edvin, tänk nu då om någon skäler larmlarmet och sen larmet. Fan, det är ju olarmat då. Tror du jag är dommer eller? Ja, jag köpte naturligtvis ett larm. Det här blir bara värre och värre. Och det är alltså mer avancerat än larmlarmet då, menar du? Just det, för ett larm är nämligen ett tyst larm. Tyst? Ja. Men om
vänta nu här. Om någon skäller larmet. Vilket är larmet eller larmlarmet? Ja, alltså, eller larmet. Vem fan vill sno ett larm? Ja, jag funderar på det. Ja, eftersom det var lite dyrt. Ja, men vart går signalen då? Går den hem till mig eller? Vilken signal? Signalen från larmet. Signalen? Då var det la fan inget töstlar. De andra grisarna måste ha togat på din skalle när ni föddes. Det här var det absolut dummaste jag har hört. Nej, Edvin, vi får låta skiten vara avstängd. Så får vi stanna här och vakta i natt. Ja, du får sitta utanför i bilen och ser du då något misstänkt så kommer du in och säger till mig. Jaha, och om du ser något misstänkt då? Ja, då kommer jag ut och väcker det. Är du säker på att det är avstängt nu då? Ja. Nu är det på. Ja, men, ja, du skulle ju stänga av det, sa vi ju. Ja, just det. Nu rök den då. Jävlar, nu rök den då. Va? Nu kommer det snart att börja larma här inne. Nej, men du sa ju att det var ett tyst larm. Det är inte detta, det är en enorm siren som låter som 20 grönfinkar. Grönfinkar? Varför då? Ja, näktergalen var slut. Sätt dig ner bara här och så sätter du blickstilla. Så kommer det inte gå igång. Rör dig inte, blickstilla bara. Ja, men hur länge då? Ja, du får sitta hela natten, men sitt blickstilla. Om du tror att jag tänker sitta stilla här hela natten, så då bedrar du dig aldrig i livet. Var det till Hawaii du skulle åka, sa du? Sture? Har larmet startat? Du skulle ju sitta stilla, sa jag ju! Din jubelidiot! Nu kom du ju 3 minuter för tidigt! Lugna ner dig, jag bara inte stänga av larmet! Jaså? Nej, vad fan är det? Vad är detta för någonting? Det är grönfinka för näktergalen var slut. Håll käft! Det är vårt nya larm. Och det går inte att stänga av. Det gjorde det. Blåa Hawaii. Det är ju onaturligt. Fruntimmer kan inte laga saker. Jaså? Jag läste dig en bok. Har du läst en bok? Hela 100 bästa sätten att gömma brännvin i så fall. Finns det en sån bok? Edvin, var ska du nu? Till bokhandeln. Den kan jag. Den kan jag. Ja, den har jag prövat med. Det var ju... Ja, det är den, ja, den. Ja, den går de inte på. Ja, så är det den jag kan göra. Den kan jag. Den... Nej, det var inte bra. Ja, nej, det här är bättre. Det är så gott att sitta här. Ja, inte som chefen och jag, utan som Sture och Edvin. Det gillar jag. Ja, det kommer faktiskt med att tänka på när jag var liten. Jag och Nisse, vi satt bakom veboa och tog kära. Ja, Nisse, ja. Ja, han, sen blev han förresten begravningsampruktro, ankryptro, han blev portvakt. Nisse, han var en jävel på att böja ballonghundna. 15 års arbete. Ja. Men fångar vi inte tjuven ikväll så är det ju kört. 15 års arbete som kommer sluta med på McDonalds betyder inte någonting för dig. Nej, det inte. Men jag tycker inte om hamburgare, det är med för jävla. Platta kanske. En hamburgare och dratt ut den till ett snör och dratt det runt din hals och dratt åt utav helvete. Precis som Nisse gjorde på mig. Ja, vi var goda vänner. Goda vänner? Ja, han brukar strypa mig med en brun halsduk.
En gång begravde han mig i ett grustag. Vad jävlar vad vi skrattar när vi hittar mig. Ja, han kanske tränar där på sitt jobb som begravningsentreprenör. Edvin, tyst. Va? Hör du något? Jag hör ingenting. Ja, det kanske är det tysta larmet som har startat. Nej, jag hör musik. Va? Det verkar komma från trumma där. Vad är det för något, tro? Beethoven. Eller Börjes Country and Västerorkester. Nej, det är fan, nu hör jag, det är ju Janne och Hjärt- och Lungmaskinerna. Janne och Hjärt- och Lungmaskinerna? Ja, men det är jädra bra band hemifrån. Förstår du, det var Flintskalle Bertil på kamp. Och så var det Janne på tvåtaggar grep. Och så var det Lösthans Berit. Vad fan var du spelar? Ja, det har jag prövd. Edvin, det kommer här nerifrån. Du får gå ner och titta på det. Men det är ju mörkt där nere. Mörkt? Det är det på krogen med och det har ju aldrig hindrat det. Ja, vad fan, jag får gå ner själv då. Ja. Du Sture, du kommer inte att bli ensam. Alltså du kommer efter då? Nej, det är mö och råttor. Fy fan, råttor är det värsta jag vet. Ja, det är tur inte de ser ut som råttor då, utan mer som varga. Ja, kolla. Nej. Nej, varför gör jag detta? Är det för käringa dolk? Är det för personalen eller är det för kunderna? Nej. Mm. Nej, jag skiter i detta. Jag slutar. Det är modigt ord, Sture. Och tänk när du ska berätta för Evi att inte det blir någon Hawaii-resa. Flytta på råttet. Här kommer jag. Edvin, jag sitter på! Va? Jag sitter på! Herregud. Sture! Sture! Ja. Du har fastnat! Hjälp mig loss, för fan! Ja. Nu är det tur du har med, Sture, att inte detta är Larry. Jag ska gå och hämta någonting och bänna loss till mig. Sture! Ja. Stanna där du är! Inga fara, Sture. Ingen panik. Jag är här, Edvin. Vet man vad fan var du är? Här på väggen. Här på väggen? Ja. Du har blivit konstig. Ja, inte för det kom att märkas någon skillnad. Jag hörde det där. Det kan du inte ha gjort. Du är ju lång bort. Nej, Edvin. Inte kofoten. Men han har nog rätt. Han blir för dålig. Det här ska snart vara ordnat. Du rör mig inte med dina verktyg. Spänn röra redigt nu så det snarare när jag slår. Jessiken, var det här en kom fram? Sture, vad fan har råttorna tagit sig? Jag är här! Och här är jag. Och vad är det? Ja, du förstår, det är en fin grej. Ja, men, du förstår, om en häller i mäsk här som jag kan blanda upp olika grejer. Ja, det kan man. Så eldar den på då och så stiger värmen här. Och så går han upp och strax kommer hit så är värmen rätt på termostaten. Här är en sån med sladdagen. Då kommer de här goda grejerna i det här välsignade röret. Undrar jag om stöm kan vara tro. Du menar att Nillan skulle bränna hemma? Nej, inte hemma, men här. Fattar du? Inte hemma? Det tror jag inte. Rasmus! Det är Rasmus som grejer detta. Jag har alltid sagt att den kan inte lita på den biken. Du, Edvin, vi får ta och reda ut detta sen. Men nu får vi skönna oss upp i affären. Vi har tjuvar och fånga. Jag tar fram nycklarna och så.
Ja, de sätter i dörren. Det gör de då för fan inte. Jo, jag har själv satt i, de sätter ju på andra sidan. Hur ska vi komma upp i affären nu? Hade du tänkt? Ja, du... Röret. Helvetes röret. Ja, det går bra. Ja, vi har ingen tid att förlora. Jag är färdig med det. Jag ska hjälpa dig till det. Jag sitter fast. Ja, men det är en sak som är värre för det. Jag har ätit bruna bönor idag. Det är hopplöst. Inget napp i natt heller. Det finns bara en sak att göra. Vadå? Det är att ge sig härifrån innan den här Pettersson kommer. Silkesvantarnas tid är över, Bergholm. Och borstsvinens tid har börjat, ser jag. Annars hade du inte varit här. Har du tagit tjuven? Nej, vi har en lösning på gång, men vi är inte riktigt färdiga. Vi har alltså inte kommit fram ett skit. Nej. Den här historien stinker. Faktum är att den stinker som rårörda skunktarmar. Ursäkta mig. Naja, man brukar ju säga att när det känns som mörkast så är mirakel som närmast. Ja så? Ja. Det är inte sant. Finns det ingenting som kan få dig att ändra uppfattning då? Jag ändrar aldrig uppfattning. Om jag ber på mina bara knä då? Ja, det kan man ju aldrig veta förstås. Snälla, kan jag inte få ha jobbet kvar? Nej, det fungerar inte. Du får sparken ändå. Men en resa för två till Hawaii kanske kan ändra på det hela. Med frun eller vem som helst. Står du och försöker att muta mig? Nej, det var ju dumt. Då har du lyckats. Rök den resan. Edvin! Vad fan, det är ju alla de stulna gourmetvarorna. Detta, nej. Det är det la vis, titta här. Kokta kronhjortsklövar. Det. Och ruttnande riprövar. Nej, detta, nej. Det är de varorna som jag lånade ut till Dalkens i Halmstad i förra veckan. Det är det de? Och det kunde du inte kläckt ur dig i förrgår. Jag fick ju tillbaka dem idag. I förrgår, det är så viktigt. Edvin. Saltade bäverpungar. Ett. Jag vill inte ha, jag tog en ripröv innan det var... Ett! Det sista till stycklen! Ett! Jag äter! Ett! Ett! Det var ju goda tasker. Det var ju gott.